Vi ska ge allt och fiska ett av våra mest oförutsägbara vatten. Den lilla lokala ån som kanske inte ser mycket ut för världen. Men i ån så vet vi att det patrullerar riktigt stora drömmarborrar. Och även en och annan gädda som kan förstöra eller ibland rädda dagen. De där stora gädda! Men vi har ett stort problem och det är vädret. Temperaturen den har tvärdykt och vintern den har slagit till mot Småland rekordtidigt. Så nu handlar allt om att bita ihop, lita på magkänslan och absolut aldrig ge upp. Men innan vi ger allt ska vi läsa era kommentarer och Jacqueline undrar om vi på Team Galant kommer åka till Sportfiskemässan och vara där hela helgen. Och ja, det kommer vi vara, så jag hoppas att ni kommer dit till Jönköping och träffar oss. Thomas Persson, han kommenterar att han har ett akvarium med en abborre på hela 4,3 kilo. Och det låter ju som att du har gett upp den här abborren till väldigt långt över svenska rekordet, Thomas. Så skicka bilder eller så kommer vi aldrig att tro på det här. The Fishing Guy, han kommenterar på en video när jag och August är ute och ismetar att det är garanterat från förra året. Och det stämmer inte, för isen kom rekordtidigt i Småland det här året. Och jag och August har faktiskt redan gjort ismetespremiär här i Eksjö. Men vi ska inte åka till Eksjö nu, utan nu åker vi till kusten och fiskar de där stora abborrarna. Jag känner hur det luktar. Det luktar gris och det är inte alltid vi säger det, inte jätteofta så här. Men idag så ska vi inte göra någon challenge, vi ska inte göra någonting mer än att fiska stora fiskar. För just nu är tidpunkten helt rätt. Vi har hört rapporter om att det fångats mycket stora fiskar här i dagarna. Och vi vet också sedan tidigare att den här ån som vi kommer fiska i just nu, här går det in mycket fisk så här i slutet av november. Och då är det typ prime time för att fånga både mycket och enorma abborrar. Och för jag tror det var 4 år sedan fick jag en enorm abborre just här på hela 2,4 kilo och det såg ut så här. Vad är det, Tom? Skojar du med mig? Fanskap, vilken borre! Helskott! Det är helt sjukt stort! Är det här? Jag har varit så taggad så jag har legat hemma med grisfeber hela natten. Och det är när man absolut inte kan sova, för det enda man tänker på det är stora fiskar. Så att jag är mer taggad än någonsin. Det säger vi typ alltid, men nu är det på riktigt. Jag har det i kroppen alltså. Idag det kommer vara bra fisk och vi kommer få en riktigt stor fisk. Går man efter stora abborre är det viktigt att äta massarin, för då blir det massa gris. I den här ån så har vi för länge sedan fiskat extremt mycket med dropshot, typ monkey fry och monkey vibe. Och det har fungerat jättebra och fått hur mycket fisk som helst. Men de allra största abborrarna, de har faktiskt kommit på vanligt jiggfiske eller jiggskalle eller sån här nedskalle. Så att idag är vi ute efter de största, så att jag börjar med det här. En flatnose dragon i favoritfärgen Junebug med en lätt jiggskalle. När jag fiskar stora abborrar så är jag väldigt nördig och vill att allting ska vara 100% bra. Titta här, lite skavd här på tafsen som jag hade på sedan tidigare. Och hade jag fått på den där drömabborren på 2 kilo och sen hade linan gått av där, alltså jag hade inte förlätit mig själv. Så att det är bara att knyta om här innan man börjar fiskat. Jag ska börja med Monkey Ned som ser här redan har massor med karma för att den har fångat mycket abborrar. Alltid säkert kort så här när det är kallt i vattnet. 2,4 kilo spotten, alltså jag har aldrig känt så här. Va? Jag har aldrig känt så här. Jag vet inte. Det lät jättekonstigt, men det var länge sedan jag hade de här storfiskkänslorna. Och det är liksom dags för första kastet och allting här. Så nu är vi igång på riktigt här. Bra slivbroms. Lite för lös för mina stora fiskar. Så, nu. Det var något första kastet. Nu ska jag ned till abborrarna här, de stora jäklarna. Får hoppas att de är. Alltså jag vill inte att det ska ta för lång tid innan första hugget, för då känns det inte bra. Men vill ändå ha känsla snabbt här. 2,4 kilos, here we come. Fast den har ju växt nu, så det är 2,8 nu. Jag tror det, minst alltså. Minst 2,8. Kan vara 3 kilo också. Nu har vi lite för taggar här tror jag. Man får ju drömma. Ja, men det får man ändå. Tänk om jag ska få en 3 kilos alltså. Ja, då hade jag inte vetat vad jag skulle ha gjort faktiskt.
Får inte plats i hoven typ. Nej. Jag vet inte varför, men jag råkade bara... Oj, jag har den! Har du? Nej! Släpp, den var ju stor i den och 3 kilo sen. Jag har den! Är det också 3 kilo sen? Nej! Men Va? skojar du? Dubbelsläpp? Vad har de gjort med oss? Typ dubbelhugg med dubbelsläpp också. Ja. Nej Tobbe, det är någon som är emot oss idag. Abborrarna är emot oss idag. Jag tycker bara de borde släppa till lite. Ja, vad håller de på med liksom? Oh, precis! Tobbe! Tobbe! Åh jäklar vilken... Stor jäkla gädda! Jag trodde jag satt i en gren ju. Som började leva. Skulle inte vi fiska stora abborrar? Jag skulle precis lyfta upp mitt vete precis under kanten här framför oss. Jag skulle lyfta upp och kasta om. Då tror jag sätter mig en stopp, men det är stor gädda alltså. Tobbe, kolla! Den är fin! Bra uppvärmning på abborrfisket med en sån här fin gädda. Jag kan knappt ropa skiten. Men Tobbe, jag skulle säga ändå ganska bra. 2 hugg typ direkt. Dubbelhugg. Och sen detta liksom. Det är bra tecken. Jag tar in den här. Kom hit. Hur tjock är den? Det är jättetjock alltså. Kolla vilken fin stor gädda. Nej, inte ut. Ska vi se om vi kan ta upp och kolla på den här fina gäddan. Vi måste ju ändå se liksom. Kolla vilken gris. Snackar vi eller? Den gäddan alltså. På Baby Dragon verkar även funka på stora fina gäddor då. Och stora abborrar säkert, men herregud vilken start. Får kämpa med den här, den är ju en riktig grisgädda. Inte så svår avkrokad. Kolla vad lätt. Jag satte den längst ut i en liten skinnfli. Kolla. Jag behöver nog inte skryta om tafsen, för jag tror jag har haft så flyt att den inte ens har varit på flockarbonen alls. Men snabbt i med den här, för att nu ska ju abborrarna upp. Den här har väl skrämt iväg alla stora abborrar typ. Nu blir jag varm i kläderna i alla fall. Jag känner att det där behövdes. Nu fryser jag inte längre. Det var lite småkallt där, men nu är man igång igen. Men vad i satan i gatan, varför missar jag alla? Jag tror att jag har nyp i stjärten. Jag tror det. Där! Yes! Yes! Nej! Va? Vad händer? Alltså det är bara gäddorna. Där har jag. Nej! Skoj! Nej, det här är, nu är det fake. 2 gånger typ. Då är det väl så här, slumpen. Men nu har det hänt. Vad är det, 4-5 gånger? Ja, någonstans där. På rad. Nu. Det är så. 3 mothugg. Så jag kör så här. Jag vet inte vad, men idag behöver man tydligen det. Första borren satt där. Det har varit lite challenge nu i början, för att vi har märkt att de har verkligen bara huggit på typ halva betet. Så mycket kanske. Så gör man mothugg så släpper de, men de liksom inte suger in hela betet. Men nu gjorde den det. Så här ser den ut. Första abborren typ runt 3 kilo ungefär. Men vi släpper, nej, inte 3 kilo, typ 3 hektar. Så att vi har lite att jobba på. Men det är gött att vara igång. Vi gör rätt då bara. Det är bara att fortsätta tror jag. Ja, men har jag också första fiske för dagen. Det är kul att det hugger på. Men det är ju verkligen pillfiske. Det är inte så att de hugger med hull och hår. Ganska hög och fin abborre. Det är en bra start. Nu är bara att nöta på och gå igenom antalet. För det verkar vara mycket sådana här små fisk som är inne. Men jag lovar det går en annan sån här 3 kilo så inne just nu. Ån som vi fiskar i rinner ut i havet. Och de riktigt stora abborrarna lever inte ån året runt. Utan de föds i ån och när de blir äldre vandrar de in och ut under året. Som mest abborre är det ån under mars och april när de ska gå in för att leka. Och sen också sista veckan i november för att de går in där i ån och övervintrar. Den 1 december blir det fiskeförbud, så det gäller verkligen att passa på. Det nappar på bra nu, men jag känner att det är ganska dåligt snitt på fiskarna. Det kan ju komma en stor näsa om, men jag vill öka snittet. Och då är mitt hemliga knep att köra med en sån här Nettel Mini på en vanlig 7 grams jigskalle. Och det är ett lite större bete som man fiskar lite snabbare. Och då tycker jag att den här allra minsta, de riktigt tar inte det. Så då ökar man snittet och ökar också chansen för att fånga en stor abborre. Och mina 2 största abborrar som jag tagit den här ån har tagit på just jigskalle. Så kan vara tur, jag vet inte. Men jag tror ändå att ska man ha riktigt stor så är det lite större chans med jigskalle än att bara pilla med något litet bete. Där!
Ja, den är bättre. Den här är fin. På direkten så får jag liksom helt klart över snittet. Så den här är stor, Edvin. Den du. Nu börjar vi snacka här. Oj. Ja. Titta, Edvin. Det är genast mycket bättre. Det här är nog kilot, skulle jag säga. Alltså, man ska inte underskatta att fiska med de gamla tekniker som vi gjorde förr i tiden. Mina Ned och sånt är så här nymodigheter. Och sen så kör jag på en vanlig jigskalle och en liten nättelmini. Och sen så kommer de. Man ska inte gå på allt som kommer från Amerika, vet du. Nej, fan, jigskalle och en liten jigg. Alltså, jag har fiskat med i Sverige sen jag vet inte hur länge. Men nu är i med den här och fortsätter. Där. Nu då, Tobbe. Hugger på bra här. Oj! Jag är van vid att de är lite tyngre än den här. Den bara flyger upp liksom. Jag får ju inte superstora snitt, det skulle jag inte säga. Men det nappar. Vilken buse. Han bet av min jigg där faktiskt. Men jag har fått ganska många på den här nu så han är uppsyltad. Men kolla på den här liksom. Nej, jag vet inte. Fortsätter lite till, men om jag inte får börja jobba upp snittet snart får jag byta teknik och beta kanske. Där! Bättre! Är den här stor? Ja, den här är stor. 2 stora på rad här. Vad är detta? Jag har kommit på saker alltså. Jag ska inte fiska smånäbb, jag ska fiska stora jiggar. Då kommer de bättre fiskarna alltså. Det är helt sjukt att din teori fungerar, Tobbe. Det hade jag inte förväntat mig alltså. Varför ska man på småpillar när man kan göra riktiga saker? Jag fattar inte. Jag menar, jag får 2 fiskar på jiggskalle och båda varit över kilot. Det kan jag säga, det är inte slumpen. Det är det verkligen inte. De är så fina och höga. Kolla ränden och färgerna på den. Det är helt brutalt fin. Det är som en fin tavla. Ja, det här, kul. Alltså, jag vill inte hålla den ens längre. För jag vill bara fortsätta fiska. För det är så kul när det hugger sådana fina. Man blir så glad och lycklig i själen. För det passar perfekt en sån här kall och tråkig höst. När man jagar riktigt stora abborrar finns det en sak som alltid avgör. Förarbete. Vi har fiskat den här ån sedan 2016 och av alla vatten vi fiskat genom åren är det här förmodligen det vatten vi kan bäst. Genom tiden har vi också lärt känna de lokala legenderna som lagt lika många timmar eller mer som oss själva. Och något vi alla har märkt, det är att de största abborrarna visar sig när de flesta redan gett upp för säsongen. Det är de sista veckorna i november när vattnet faller snabbt i temperatur som magin händer. Min egna abborre på 2,4 kilo tog jag den 29 november. Och Bobo, en av de verkliga profilerna här i ån, han drog en abborre på 2360 gram för några veckor sedan i mitten av november. Och förra året så smackade han även upp en till på hela 2,5 kilo. Senaste åren har jag inte sett en enda abborre över 2,3 kilo tas under juni, juli, augusti, september eller oktober. Med andra ord behöver man inte vara hjärnforskare för att lista ut när man ska lägga tid om man vill fånga den där riktiga drömabborren. Den här är helt klart bättre. Det är kul hur den där Nettel Mini levereras. Jag tror det här kan vara största för dagen. Den går tungt och gör stora headgung. Ja, nu har du grundtyngd i grejen, eller? Den är tung. Ja då. Det är fin du. Också fin. Edvin. Ja, det där är ju störst idag. Jag har hittat melodin alltså. Jag vet inte vilken melodi det är, men någon melodi är det ju för att det hugger på hela tiden alltså. Den här är tjockast idag. Ser du hur tjock den är? Mönstret är helt sjukt alltså. Vad kul det här är. Alltså, det här är toppen. Alltså, det här är det bästa på hösten. Det är när man kan fiska. Det är kallt ute, det är jävligt, men man blir så varm av sånt här bra fiske. Så att det är inte jätteåt alltså. Jag har inte gjort någonting. Jag bara plocka bort. Men jag har en plan nu. Det är bara att fortsätta att nöta med Nettel Mini med jigska. Eller bara nöta på hela tiden. Tobbe börjar ju steppa upp sizen alltså och dra lite större snitt än vad jag gör. Men det hade jag faktiskt ett hugg. Men jag fortsätter att köra med mindre bete, lite jiggskalle, lite mer finess. För jag vet att det kan också leverera stora. Sen verkar ju han få bättre snitt med den här drömfisken. Den tror jag lika väl kan ta på det jag kör med. Så jag fortsätter. Det är bra att köra 2 olika metoder med, så ser man lite vad som händer. Den gick och nita gris där. Jäklar. Den här är bra.
Du, den här är stark alltså. Bättre fisk på här. Du, den här är tungt. Nej! Det är för att du går in i gräset. Nej, det gick fast i vass. Skojar du? Alltså den drog ju skitmycket. Nej, skämtar du? Sitter den helt? Ja, men den är ju här liksom. Jag vet inte om den är på längre. Jag hoppas det. Men jag känner liksom ingenting. Jo, den är här! Jävligt stor! Hjälp! Den var ju stor, Tobbe ju. Ja. Den är skitstor. Kolla! Den höll jag på att tappa. Det är ju enorm! Men som tur är, vet du vad som var tur? Nej. Det är att jag hade badarbyxor på mig så jag kunde gå ut och ta den här. Så jag har aldrig fått upp den. På Baby Dragon i favoritfärgen Junebug alltså. Jag visste att det skulle leverera och till slut gjorde det där. Morgonen var ju riktigt racefiske på och sen trögade av lite, men Tobbe fick ju 3 kilos fiskar på rad där. Och nu den här fina. Jag vet inte riktigt, men kanske 1,3 kilo, något sånt. Riktigt fin abborre som jag är väldigt nöjd över. Men jag tror att nu på kvällen när solen börjar gå ner mot träden så tror jag det är tid för de här nu. Det kommer komma igång på riktigt tror jag. Jag satt den. Det smäller på här. Man ska inte underskatta att stanna tills solen verkligen har gått ner på hösten. Så här, det är nu de största brukar komma. Oj, jag är för stor för att bärslända. Ja, men snittet har verkligen gått upp. Ja, det har gått upp alltså. Kolla den här abborren. Vad fin! Teckningen och mönstret och oj. I med den, för en kommer vi inte sluta. Det kommer vi inte. Jag är bara på det igen. Hej. Där, nu. 2 plus kastar. Oj. Det händer inte ofta att vi fiskar på natten, men med det sjuka snittet på abborrarna kände vi att något stort var på gång. Det gick helt enkelt inte att lägga ifrån sig spöet. Problemet är bara att i november så tar solen ofta med sig plusgraderna när den försvinner och kvar blir bara kylan. Allt blir krispigare, hårdare och betydligt svårare. Men med svårare betyder det inte omöjligt. Tvärtom, i mörkret öppnar sig ibland chanser som man bara får om man faktiskt stannar kvar. Där! Jag har den Elin. Ja, det är ju inte varmt nu, men det börjar hugga nu. Det är mörkret här, det är kolsvart nu. Och jag fick liksom, jag tror det kan vara typ den största eller nästa stabbaren idag. Det är ju synd att det är så kallt alltså. Annars hade vi, fast vi kommer köra på nu med det. Vi åker inte hem när jag fångar en sån här mitt i natten. Hemma fångar vi inga drömfiskar liksom. Vi har ändå grisfeber så jag kan inte sova ändå. Nej, men även om det är pisskallt just nu så den här är lång också. Stabbig. Ja, riktigt fin ja. Ja, nattabare. Det nu bara vi får fortsätta redvin. Fiska hela natten. Fick byta färg till Kiwi Bite nättelmine för att den förra färgen den blev, jag har inga mer sådana fallbarna åt upp den. Nattfisket har bara börjat så 5 timmar tänker vi fiska minst till här Edvin. Minst. Nu är det stor. Den här är bättre. Den går tungt men det är så mörkt så jag ser ingenting. Ja, den är fin Edvin. Fin! Den är fin. Tjock. Kluns! Kolla! Ja, titta på den här nattborren. Vi tar dem här i typ en halv minusgrad kanske det eller något sånt. Och helt mörkt. Det är liksom ett par 3 timmar efter att det är solnedgång. Och ändå så får vi fisk. Det här är häftigt att det kan leverera. Det var aldrig tanken att vi skulle köra nattfiske. Nej, det var det ju inte. Men vi vill ju satsa på att få stor fisk. Och har man inte fått en tillräckligt stor då när det blir mörkt, ja då är det ju bara att fortsätta. Vem ger upp liksom? Inte vi. Vi fiskar ändå förvånansvärt snabbt nu för det är ganska sent på hösten. Det är svinkallt ute och kolmörkt. Ja, då kör vi med 7 grams jigghuvud, nättel mini och så jigga så här snabbt. Jag förstår liksom, alltså det hänger inte ihop liksom hur det kan fungera. Det är så här snabbt fiske liksom triggar dem. Jäklar vilket hugg du fick. Är den här bara så här stor? Ja, jag vet inte alltså.
monster. Nej, det är nog gädda. Jag vet inte. Det måste vara gädda. Men Nej, det är nog gädda. det måste det vara. Ja. Stor nattgädda. Det är inte liten den här. Får du ens in skiten? Nej, det får du inte. Nej. Jag sticker igen. Närmare metern alltså. Ja. Nu får jag bara pressa. Den är stor Tobbe. Akta spöet. Det kommer inte in. Det kommer inte in. Det kommer inte in, Evin. Testa. Här. Ja, testa. Här går det bättre. Ja, men här är det highway. Där du nästan tappade din abborre. Ja, exakt. Det är dödens vass här. Men jag vill inte få en gig i pannan nu om det släpper. Nej, det skaver. Jag får gå i. Vardagsstövlar gör sitt jobb. Den är ju stor. Ja, den är skitstor. Vilken gris Tobbe. Nej. Jag har den. Den är ju stor. Du, den där är ju 8. Ja. Alltså du Edvin. Vilken gädda. Jag tror det är nästan 7-8 kilo. Ja, det är det ju. Den väger mycket. Vi har blivit bra på nattgäddor den här hösten. Jag tror det. Och mina fingrar är det minusgrader nu. Det fryser spöglarna. Jag är pisskall. Men det är det värt. Liten nättelmini sitter längst ut här. Jag har tur där. Ska se hur lång den är då. Ja, den är exakt 1 meter är den. Metergädda. Nej men. Jag har 7,5 kilo på den här. 100 centimeter. Nattgädda på lite nätter. Ja, inte illa pinkat Tobbe. Halka i sumpen här. Nästa morgon slog verkligheten emot oss så fort vi klev upp. Kylan bet igenom kläderna på direkten. Det var som att hela sjön hade stängt ner över natten. Men vi var redan här, så vi pressade vidare trots att allt pekade på att det skulle bli en av de där dagarna där naturen och inte fisken står för det mesta av motståndet. Nu skulle jag säga att officiellt har vintern kommit. Minusgrader hela natten. Svinkallt nu, minusgrader. Men det stoppar inte oss. För att vi vet att det simmar stora här. Vi står på samma ställe som innan. För att om det tagits en 2,4 här. Den fisken stod inte här på ren slump. Utan det finns en anledning. Och då är vi säkra på att det finns fler. Nej, trassel på första. Kolla! Minusgraderna sätter stopp för vårt storabborrfiske alltså. Det kan vara sista passet i år, Evin. Det kan det mycket väl vara. Det här, såklart. kolla du vet, jag kan ju knappt fiska med det här. Det är bara trasslar. Jag hade den. Nej. Jo, jag hade den. Det är typ det svåraste fisket jag har gjort, helt ärligt. Alltså, när man inte kan kasta bra liksom, för att det fryser redan innan man ens börjat. Fick du knut? Nej, det blev en liten knut. Det är ju inte bra. Jag kunde missa en stor abborre på grund av en knut. Så då förlåter jag inte mig själv. De verkar inte gilla skallar då. Det kan gå lite för snabbt när det är så kallt. Så jag har bytt nu till en liten Ned. Monkned. Den här tror jag stenhårt på. Alltså det här är det svårt fiske så är det där betet som gäller. Särskilt i junbaggen. Låter man sjunka ner på botten. Fälla över byglen. Så bara peta hem den sakta. Så att abborren kan tänka typ 1 minut. Ska jag ta den här lilla Neden eller inte? Och sen så till slut så tänker de bara första kastet Evin. Alltså, Alltså tekniker och abborrfiske, det är någonting man måste prova runt med mycket, för det kan skilja sig enormt alltså. Ja, alltså det här är liksom, gick snabbt. Nu är det väl ingen monster. Fick ju större snitt på skalle igår, men det högg på bra. En bra början. Ja, då vet man att Ned fungerar. Junbag, alltså det går aldrig fel. Så har jag bara 5 grams skalle, så att det är typ 4 meter här ute som jag fiskar. Så 5 grams skalle. Och jag bara peta hem den då. När vattnet är så här iskallt och man måste verkligen pillfiska och finessfiska upp abborrarna, så är det viktigt att ha en bra utrustning så man känner de här försiktiga små huggen. Just nu kör jag med ett Liquid Stalker här från BFT 92-serien. Och då vill man ha en liten, lätt, smidig multirulle på det. Så jag kör med en Capellan VXM 100 med en Berkeley flätlina på 0,10 mm. Inte oväntat var det trögt fiske med dimma, kallras och frusna spööglor. Men det vi lärt oss genom alla år som vi fiskat är att efter dimma kommer ofta solen, och när den till slut tittar fram passar abborren på att äta, och många gånger även den stora.
Jäklar, det här är större va? Den är större. Edvin, den här Jag gris. ser det, jag kastar mitt spö i skogen och springer. Hov. Ja, hov. Kommer. Skynda Edvin. Jag skyndar ju. Du, den här. Den är skit. Ta den. Jag går ut och skiter i allt. Ja. Yes! Den är gris. Skojar du? Jag är inte liten. Jag trodde att det var en gädda. Jag trodde inte. Sista dit. Men jag tyckte det var skrap. Det här är stor. Den är inte liten. Det lönar sig att nöta på här. Jag visste det. Samma ställe, samma kanal. Kan ha gratis. Det är ju alla saker där borta Edvin, så vi får ta med grisen här på lite grispromenad. Skynda dig! Ah! Är du kall nu eller? Ja, jag fryser. Var det värt det? Ja, det har det. Det kan jag säga, men jag fryser för det. Får vila lite här i vattnet så får Edvin gå och hämta måttgrejerna här, så ska vi ta både en vikt och längd på den. Här kommer jag med måttsaker. Det är bra. Ska vi ta upp den fast? Det är ingen liten abborre det här. Det här Det är som en boll ju. Ja, det är grodan boll. Den har ju verkligen svalt bra här. Titta munnen. Ser ni den? Typ inte. Jag var riktigt sugen på Monkey Ned där. Ja, alltså. Junbag levererar alltid. Det är liksom säkert gott. Jag vet inte varför de vill ha lila, men jag ska inte ifrågasätta. Ska vi bara doppa lite snabbt i vattnet. Så. Och nu är det dags att nolla hoven. Ja. Så nollar vi. Nu är det bara borrens vikt som kommer på vågen. Bara borren. Bara borren fiskar här. Ska vi se hur stor borren är då. 1,46 väger den. Ska vi se hur lång borren är då. Sanningens ögonblick. 47 centimeter Edvin. Det är ju exakt det här som gör det värt att stå ute i minusgraderna här i vardagsbyxorna och bara kötta i vattnet liksom. Det är när de här stora fiskarna kliver på, när man minst anar det också skulle jag säga. Men en kommer inte ge oss, även när det är svinkallt så är det väl bara att nöta på. Jag menar, finns det ju en sån? Ja, det finns ju fler, helt klart. Nej, det är för mesar att åka hem alltså. Vi flyttar hit Tobbe, vi åker aldrig hem. Stor! Är det? Den här är stor. Det dunkar alltså. Är det dunk? Det är dunk, lyssna. Dunkmusik är det. Jag kan tro det är en epa här. Du, den här är fin Tobbe. Den här är stor alltså. Är det hov? Den är stabbig. Ja, den är fin då. Den är stabbig. Jag lyckades det också till slut här. På slutet, precis nu innan det ska bli mörkt, så bara dunkar det på. Härligt, den här är fet och grov. Riktigt bra avslutning på det här abborresatsningen vi har gjort här. Så tung så jag kan inte ens hålla den. Ja, där krokades den av. Flatnose Baby Dragon fick avsluta vår historia här med den här fina borren. Det är superkul alltså. Normalt folk som inte fiskar, de måste tycka att den här tiden på året är den absolut sämsta. Men ändå, vi som är riktiga sportfiskare och utsätter oss för sådana här kallheter kan ändå ha ett kul fiske som ändå värmer upp lite. Och jag kan säga att de här 2 dagarna som vi kört, fått stora abborrar, fått stora bonusgäddor, det gör så att man blir riktigt glad i själen. Ja, jag blev riktigt varm i själen efter det här känner jag. Så nu kan man åka hem med gott samvete och ladda om till nästa storfisksatsning. Om ni gillar de här videorna när vi går in lite mer på hardcore så här och försöker fånga de här stora fiskarna, så glöm inte gilla och prenumerera, så kommer vi göra fler satsningar efter stora fiskar. Ha det bra allihopa. Tja! Nu blir det bortklippta scener. När man kör sånt här lite pillfiske efter abborre som det här kan vara när det är så här kallt vatten och svårfiskat. Och svårfiskat vi har fått hela tiden.